Nu ska jag visa hur du kan göra en graf i Google kalkylblad som plottar både X och Y-värden. Till exempel om du har olika mätvärden vid vissa intervaller. Det här kan vara sekunder eller minuter och så vidare. Och B-kolumnen är då dina mätvärden. Så antingen markerar vi bara de värdena vi har. Eller om vi kommer att tillföra fler så kan vi välja att markera hela kolumnen, A och B. Sedan så väljer vi att infoga diagram. Som standard så föreslår Google Kalkylblad ett linjediagram men i det här fallet så är det faktiskt bättre att välja diagramtyp och gå ner och välja ett spridningsdiagram. Men som vi ser just nu så har vi två stycken serier, vi har den röda för A-kolumnen och den blå för B-kolumnen. Då kan vi på högersidan klicka att använda Använd kolumn A som etiketter. Nu börjar det se lite bättre ut. Men vi vill ha lite mer information också, så då klickar vi på anpassa. Sedan serie. Här kan vi då välja att få en trendlinje. Så då kommer Google att automatiskt rita ut en linje som följer mellan de här, det vill säga medelvärdet mellan dem då. Och jag kan gå ännu längre ner och här dessutom välja etikett och använd ekvation. Så får jag alltså fram linjens ekvationer, det vill säga y, y är lika med kx plus m. Och hur kan vi använda den här då? Ja, vi kan ju alltid dubbelkolla och se om den verkar stämma. Genom att vi i B-kolumnen sätter in ett värde. Som då är 0,0211 gånger X-kolumnen, vilket var A, så gånger det värdet plus 9,06 gånger 10 Upphöjt till upphöjt till minus 3 Och sen måste vi då ha ett värde i den här. Och då 40, om vi säger då kanske 60 för att fortsätta på samma serie. Så låter den till en ny punkt där borta och den verkar faktiskt följa samma linje. Vi kan ta 80, 100 Sen kan vi fylla formeln nedåt och jo, det ser faktiskt ut att stämma jättebra. Den följer fortfarande exakt samma rätalinje. Så att då vet vi att ekvationen är rätt. Och då kan vi ta bort dem om vi vill. Så att så enkelt är det. Lycka till!